Hallå, är det Jerry? Ja. Ja, hej, det här är Claes Olofsson i Tidaholm. Ja, tjena. Du förstår att ja, du kanske inte har talat om oss, men vi har en fanklubb som heter Jerry Williams fanklubb. Ja. Och vi har hållit på nu i 25 år. Ja. Så vi tänkte höra ifall, ja, vi har väl inte råd engagerade, vi är bara i 10 gubbar som ses varje april och så sjunger vi dina låtar. Vi kallar oss för Jerry Williams fanklubb eller Hound Dogs därför att alla som är med måste ha hundar. Ja, ja. Du är väldigt hundintresserad. Vad har du själv? Vad säger du? Vad har du för hund själv? Vi har schäfra. Jag tänkte att vi har inte råd att ta dit det, men kan du sjunga in, jag har bandspelaren på, kan du sjunga in våran signatur? Den går så här. Nu ska vi ut och gå med hunden, Jerry Williams. Nu ska vi ut och gå med hunden, Jerry Williams. Kan du sjunga in det? Ja, kan jag vilja om du vill. Ja, jag har bandspelaren på, vänta lite då. Kan du sjunga nu? Ja, vänta ett tag, ska jag fixa komp också? Vänta ett tag. Ja. Vad fan, vad gjorde vi Hound Dog i? Hur var texten, sa du? Nu ska vi ut och gå med hunden. Jerry Williams. Ja, och så, ska det vara Jerry Williams också? Ja. Ja, vänta ett tag. Är det David? Nu ska vi ut och gå med hunden. Jerry Williams,